hörnboet att vi justerar ju volymen på slutstegen. Den totala maxvolymen vill ha, sen ställer vi in på slutstegen. Eller hur? Bara för att vi skulle kunna ha rätt gain och volymreglerna vid nollläget. Att vi inte får dist eller bruk. Och felet många gör då, det är att ställer man slutstegen på max, ja då får man ligga rätt långt ner med reglerna för att det inte ska dista. Eller för att det inte ska bli för starkt rättare sagt. Och då har man inget headroom kvar. Och headroom då, det är ett extra nivåutrymme som man